No, jag lyckas inte slå någon. Jag kan inte slå någon heller. Men också alla slår varandra nu. Vi diadosar sig. Oh my god. Det är så här diadosar. Mitt svärd är snart slut liksom. Är det snart slut? Ja. Jag kan stå 24 gånger till. Det är lugnt. Aj. Kommer en enda försvarare bara. Röd kommer vinna. Okej, vi får nu starta om detta här. Det tog mitt svärd slut. Det kom... Jag startar om detta här. Jag vet inte, det kommer inte funka för alla är så oseriösa. Ja, det verkar bli något väldigt fel. Ska vi försöka snabbt som möjligt annars? Där har vi en. Ja, detta ska vara eventet, ja. Det har inte kommit igång än. Eller så är vi inte säkra om vi får igång det. Det är för mycket folk, jag kan inte kontrollera det. Så. Nu vi. Vi skulle faktiskt kunna koppla in den här. Då skulle vi kunna haft Skype på fast du hör mitt ljud. Men medan allt det här ska fixas nu, ska vi inte bara koppla ihop allting då? För alla folk ser det. Vi kan i alla fall koppla in en liten solution och sen fixar vi hela grejen sen. Men den här grejen kan vi koppla in. Här. Oho. Räddar den i nöden. Det här är bara en headset. Grej. Jag lämnar här lite. Jag måste prata med. Gör det. De andra adminsen. Jag kommer eller jag ringer upp dig när vi är klar. Yes. Och medan han fixar det där så kan vi ta och fixa en liten solution för oss att kunna prata i Skype under tiden. Så att vi kan kanske till och med ta in softies ifall han skulle vilja. För att just nu är inte våran setup bra nog för att kunna ta in någon via Skype. Softies har inte gick iväg på servern bara för att han skulle få tillgång till servern ifall han var full. Ja. Så nej. Nej, nu är softis, nu är du 90GQ-medlem. Nu finns det ingenting du kan göra åt det. Så, den här ska vi koppla in. Vi sätter den inte in där. Jag vill bara äta chips. Liksom, jag vill inte göra någonting annat än att bara sätta mig och käka chips. Liksom. Nu ska vi se vilka kablar vi har här. Vi har den här kabeln. Den här kabeln. Det här är den kabeln vi behöver. Det här är den kabeln vi behöver. Marcus. Du borde dra igång en reklam, om du tyder. Ja, det är sant. Ja, vi kör igång lite reklam här så länge då. Under tiden vi ändå fixar till allting här. Jag har helt glömt av att jag ska sätta ut reklamer. Evelyn påminner mig. Vi kan köra två stycken reklamer. Så vi kommer tillbaka efter två reklamer. 60 sekunder bara. Det är lugnt. Det är gött att kolla på reklamer. Så där. Och ni som inte ser, ni kan se mig koppla upp lite kablar.
Så vi ser om den här kabeln går bra att ha. Det är en sån till två sån. Det är verkligen anpassat till att gå in i en... Ditt trummande hamnade i Sover eller Lindas vlogg. Rätt. Ja. Jag kan inte trumma, säger nu. Abel, vad är du? Kanske ligger du ute? Karen. Okej. Headset. Evelyn tänker på livets mening. Ja, det gör hon. Åh, nej, jag kollar på vloggar från Guldtuben. Och då ska vi se. Är det right på den? Left, right. Det var inte det härligaste headsetet. Ska vi sätta på lite musik så vi ser hur det blir med det då. Kommer jag spränga mina öron nu? Det kommer jag antagligen, va? Jag får se till att inte göra. Nej, de är på noll, okej. Okay. Så vi sätter på... Ni kommer säkert spränga era öron dock. Det var den här. Okej, nu sprängde jag öron. Det fungerar. Så vi båda kan höra mitt ljud. Ändå behöver jag äta upp ett till headset åt dig. Så här har vi. Helt nytt headset. Här har Evelyn. Varsågod. Alltså, så jag har ett. Eller tog du det? Yeah. Jag tog det. Eller vill du ha ditt egna kanske? Du kan ha det. Kan jag ha det? Ja, du har egen volymkontroll. Men det kan man peta, har den där USB? Nej, alltså du kan inte använda det, men jag tänkte ditt egna... Min egna, men det vill jag inte använda. Vill du inte använda det? Men då kör vi upp ett här. Du kan öppna om du vill, säger du öppnar. Ja. Väldigt hårt här uppe. Är det en knopp där uppe? Är någonting där? Jag tror inte det är mjuk upp. Så. Mina öron brinner. Pang, mitt öra sprängdes. Sprängde du deras öron? Ja. Var du tvungen? Ja. Vill du hålla? Men jag bara drar ut sladden lite. Okej. Okay. Vill du knepa in den här så tar jag på mig. Yes, yes. Nu drar vi den här. Ja, Är det en knopp här uppe? Ja, jag vet. Jag det är för att man ska så här, trycka in den i huvudet. Jag sitter där. Ja, så vi ringer upp Softis här.
Det dåliga nu är att du inte kan höra ett egna Minecraft-ljud, men det är inte så mycket ljud i Minecraft, så det kanske inte gör så mycket skillnad. Jaha, men jag höll på att kolla vlogg och sånt. Får du sätta på dig de högtalarna så länge? Hallå! Åh, jävlar, där kom du. Där kom jag! Oj, nu hör jag. Jo. Nu jävlar, nu är jag det. Jag hade streamen på. Ja, men då hörde du mig ändå då, om du hade stream på. Ja, fast lite inte... efter. Ja. Folk är galna här inne i lobbyn. Man hinner inte läsa vad folk skriver en sån gång. Nej. Men jag har inte gått in. Prova. Ja, nu är vi inne. Se om folk ser att ni loggar in. Ja, shit, nu loggar jag in. Jag ser någon med Marcus skin. Jag bara, det är bara, det var ett pass. Jag ser typ 3 stycken Stamsite skin här. Kan vi komma in på Rano nu? Nej, det kan vi inte. Okej. Okay. Så den är fortfarande... vi pajala server först vi gjorde. Ja, det funkar en stund. Ja, det funkar bra en stund. Det var ett roligt spel. Ja. Tills they release the Kraken. Det var nog lite, jag tror alla varit i samma rum där, båda lagerna. Ja. Ja, det kändes så. Alla vill ju vara med i laget vi är med i liksom. Ja, fortfarande svärd och såna grejer. Ja, exakt. Har du fortfarande? Och jag också fortfarande svärd och grejer. Vi kan slå varandra i lusk. Vi har ju spadar och sånt. Vad är det här? Han är typ dubbelt så hög som ni. Okej, okay. Vi får sänka ner honom. Ja, oh, var jag för hög? Ja, nu då? Nu ska vi se, nu är dina ljudvågor lika höga som våra i alla fall. Hallå! Nu ska jag lyssna här. Softest låter som tapes. Nej, nah, tycker jag inte. Treface. Det här var faktiskt jävligt. Fast det ljudet kan typ aldrig göra. Treface. Ja, du var också lik, faktiskt. Ja, kolla här. Jag ser. Ja, ni är lika också. Nej, jo, han har typ samma frilla senast. Ja, då har han faktiskt. Han har din frisyr. Då alla ni ungdomar. Alla ni ungdomar. 90-talare. Är du inte född på 90-talet? Jo, det är du. Jo, 92. Ja, precis. Nej, du är född. 84. 84. Jag är jättegammal, vet du. Sa du någon gång vad jag hette på Skype i streamen? För det är massor som börjar lägga till mig här helt utan vidare. Nej, jag vet inte ens vad du heter på Skype. Nej, för du frågade du nyss. Skrev till mig på Skype. Vad heter du på Skype? Nej, jaha, skrev jag fel? Jag menar vad du heter på Minecraft. Det ser du väl? Ja, jag skrev helt med. Jag märkte inte det efteråt. Jag menar vad du heter på Minecraft. Ja, jag tyckte det var en lite konstig fråga. Ja, jo, det måste jag ha sagt i streamen då, eftersom du heter det på Minecraft. Ja, nu, om inte annat så sa du det nu. Ja, men om inte annat så skulle folk kunna också gissa ut det ganska lätt. Ja, det är ganska många som gissar det varje dag. Jag hade ju också ett jättelätt innan. Så folk det är därför du heter som du gör just nu. Ja, det är därför jag heter som jag gör just nu. Ja. Jag var tvungen att byta, fast inte av den anledningen faktiskt. Det var någon som lyckades häka mig av någon konstig anledning. Jag brukar alltid få så här, man får alltid hot över att folk ser häken, liksom, men de kan inte häka. Det var en som inte ens visste vad IP var, liksom, och han försökte häka mig. Och sen liksom, nu var det verkligen att jag blev häkad. Jag bara, va? Det kändes overkligt, ja. Det var lite konstigt. Det var riktigt konstigt. Och på något sätt hade han alltså gått från vänner. Han var tvungen att vara vän med mig för att kunna häka mig. Så han hade häkat Jurgas konto. Genom honom hade han häkat Valpskott. Och sen hade han från Valpskott häkat mitt. Åh, herregud. Så det var liksom, på något sätt hade han hittat en bugg i Skype, helt enkelt, som gjorde att man kunde häka varandra från vännerna då. Men då var han rätt duktig också. Herregud, ja. Nu är typ en i sekunden som lägger till mig. En i sekunden. Ja, nästa har 15 stycken här. Ja, 17. Förlåt om jag visste att du heter samma då. Skulle jag inte sagt det. Åh, jäklar. Nej, det är bara... Åh, vilken lista. Jag har någonting att göra sen och sitta och plocka allihopa. Ja. Ja, det är faktiskt några som har hittat min nya också. Så att jag får också... Den du har nu? Ja. Det är ingen som har hittat min och jag gav ut den innan. Jag tror att min har läckt någonstans också.
typ i någon video eller något sånt där kanske. Ja, eller kanske någon lite mindre livestream där de kör så här screen capture. Ja, just det. Det är lite ja, jobbigt. Åh, oh, herregud. Han har inte sagt något med orden, rösten. Jo, jag har faktiskt det. Jag nämnde, eller jag sa någonting förut, vad var det jag gjorde? Jag säger, release the Kraken! det var faktiskt med ordenrösten, om ni inte tänkte det. Vad var det för röst? Ordenrösten. Orden! Vad är det? Det var en... det är en röst jag brukar göra ibland när... jag vet faktiskt inte när jag började göra det, men det var så här. Vi gjorde en låt en gång som hade ett ljud i sig. Ja. Och så gick den liksom. Vad är det där gräsklipparen? Och så gick den typ. Och så tyckte vi det var så jävla kul. Och en gång när vi satt och spelade typ Final Fantasy 13 så var det en boss, eller en så här, en gud som var hur mäktig som helst. Alltså man såg verkligen, den hade två minuters så här liksom screen time innan den kom in i battle. Liksom man så här summonade den, eller vad man säger, så summon. Liksom, ja. Drog in den i bossen i battle liksom. Han hade 2 minuter cutscene innan den kom in i matchen. Så slog den ett slag och det var hur värdelöst som helst. Och sen hade 2 minuter cutscreen liksom ut igen. Och den var så dålig, men den såg så mäktig ut så liksom. Och den hette Odin. Så vi har, då har vi efter det liksom börjat snacka om den bossen som liksom Odin liksom, den är så här mäktig liksom. Aha, tänker och då så, har ja. Folk börjat referera den rösten som Odin rösten liksom. Mhm. Så folk vill hela tiden att jag ska säga saker i den rösten. Ja, men det är väl kul. Ja, det är kul. Du jag sa att det var 17 på Skype nyss. Mm. Det är 81 nu. Det läggs till 3 i taget hela tiden. Jag tror inte Skype hinner med att lägga till dem. Ja, den har en så här uppdateringsintervall. Och just ja. När den har gått den så räknar den upp att ja, det är 3 stycken den här gången. Det tar så jäkla tid att sitta och blocka alla. Jag får byta Skype. Vilka röster kan du härma? Jag lyckades en bra i Pokémon. Den här... Cypher! Jäklar! Lät det bra? Ja, det gjorde det. Det var något annat också. Vad fan var det? Nej, Pidgeot! Typ. Jag tittar på streamen när du låter. Ja. Men det ser så dumt ut för du sitter bara ler i streamen. Det är som att du buktalar. Ja, jag kan typ göra också. Jag kan snacka så här liksom. Så är det som jag pratar och hur det tar. Det låter lite konstigare än det är typ exakt det jag har inte då. Det är så farligt. Kolla på streamen om typ 20 sekunder eller någonting. Så kan du se att det ser typ exakt helt liksom. Men det finns nog ingen som ler så mycket som du gör. Nej, det finns nog inte. Jag ler hela tiden. Och det är inte bara i videos heller. Jag ler hela tiden. Det kan jag intyga. Ja, det kan du. Det tog du upp i någon vlogg någon gång att någon störde sig på det, kommer jag ihåg. Ja, alltså jag stör också på det, för varje gång jag ler då är det så här, man ser extra mycket av tandköttet för att min mun är så liksom. Min bror har inte så och min farsa har inte så. Jag tror min morsa har lite så det är henne jag fått det av då. Men det är liksom, jag stör mig jättemycket på det och jag ler hela tiden så att man ser det hela tiden. Du måste ha bättre det än att se grinig ut hela tiden i alla fall. Nej, ja, det är sant. För det gör jag istället. Jag ser alltid grinig ut även fast jag inte är det. Jag kan vara jätteglad så ser jag skitförbannad ut. Ja. Det är jättestörande. Speciellt ja, det är... typ som när vi var på Blockholm. Det kanske är någon liten unge där som vill ha en autograf som vågar inte komma fram för jag ser så arg ut. Det var en som inte vågade prata med mig ens en gång. Fast var det var bara 5 i och för sig, men ändå. Ja. De vågar inte prata med många. Ja, men är de jätteunga, då brukar de inte våga gå fram. Då brukar de ta sina föräldrar och gå fram och sätt. Liksom. Ja, han hängde på sitt pappas ben istället. Ja. Nej, varje gång jag tar kort med fans grejer, då brukar jag alltid ha stängd mun och bara le så istället. För att jag gillar verkligen inte när man... Just så här bilder och grejer när jag kollar på mig själv liksom, och ser man att det är, man ser tandkött och så här grejer, då blir det så här, oh, fan liksom. Ja, för ta någon en bild, då vet du att du får se den sen på Twitter. Ja, definitivt. Ja. Men du ska till GameX i år, va? Ja. Lite tidigt fråga, men jag antog bara det.
Jag är inte helt säker. Jag kan aldrig riktigt säga helt säkert, men jag har gått dit varenda gång. Så jag det lägger finns ingen anledning att inte gå just nu i alla fall. Nej, det känns precis. Som att om det kommer någonting i vägen, då blir det så sett. Men just nu så verkar det som att jag ska dit, ja. Ja. Man kan komma in också på tänkt random dit, nu. Jajamensan. Vad är det på Dreamhack också? Ja, Dreamhack en dag. Ja. Jag vet inte vad man ska göra där. Jag hade varit där, men tänkte det kan vara kul att kanske åka dit. Ja, alltså det är mest träffa folk. Jag tar inte med mig datorn heller. Så. Jag kommer inte på Dreamhack, men du kan ju gå. Nej, det är inte som att släppa med sig datorn direkt och sitter där och försöker spela. Men... Ja. Marcus, du har hörlurar åt fel håll också. Har jag det? Mm. Men det stod right på den. Och du har den på left. Det är sant. Men det stod right på den i alla fall. Inte som om det gör skillnad. Jag tror inte Softis har en stereo-mic ändå. Och inte nog med det, Skype. Jo, det har jag. Gör men Skype. Ja, Skype tål inte det. Över det, Ida. Nej, det är sant. Skype tar inte stereo. Nu. Och sen tror jag att streamen heller gör det. Nej, det gör den inte. Fast jag tror det är ganska ointressant om du vet vilken sida av micken jag sitter på. Mm, det är ganska ordentligt. Jag har en monomick nu. Jag hade en stereomick hela tiden i mina gamla virusdok. Ja, den där Zoom. Ja. Ja. Den men den funkar väl rätt bra? Ja, jag tyckte den fungerade rätt bra, men det är liksom... Det var... Ja, vad ska man säga? Den låg i topp hela tiden, om man säger så. Den kompressade själv, och jag visste ju aldrig vad en kompressor var på den tiden. Så att det lät ju bra. Och sen när jag bytte en ny mic och det liksom, det gick i topp hela tiden. Utan kompressor. Ja, då blir det såhär liksom, man blir besviken på den nya mikrofonen. Man trodde den var jättedålig. Ja, precis. Och sen köpte man en skitbra mikrofon för att märka att den var exakt likadan. Ja. Och då köpte jag en 100 kronors mikrofon nu när jag liksom vet hur en kompressor fungerar. Och den 100 mikrofonen är den som Evelyn använder just nu. Och den låter i princip lika bra. Ja, de är ju skitbra. Det var den där trepacken du köpte. Ja. Ja, de var ju skitbra. Asbra ju. Hade jag vetat det så hade inte jag heller köpt en rätt dyr. Nej, alltså om jag hade vetat om det från början då skulle jag knappt köpt en H2. Eller jo, det hade jag faktiskt, för att en H2 hade jag innan jag började Let's Playa. Och det var för videoinfilmning och så. Så den är... Ja, just det, du höll på med sånt förut, ja. Ja. Men då gick du typ i 8:an eller något. Nej, hela gymnasiet så håll på med sånt också. Jag gick ju gymnasiet, mediegymnasiet också. Men du var väl runt 16 när du började med YouTube, var det inte det? 17 måste det 17. Bli. 17? Jag tror det blev 17. Jag har hållit på i 3,5 år, snart 4 år. Det är ett tag alltså. Du är 20 va? 21, ja. Du är 21? Fyller 22? Ja, fyller 22. Du har alltid varit 16 i mina ögon. Bara, ja, men det är han som spelar Minecraft, han som var 16. Och sen har du bara satt sig. Ja, det är folk som... trycker man här? No. Det är bara om du vill ställa om klockan och grejer. Folk brukar säga att jag ser ut som under 16 också. Jag får nästintill alltid visa lägg också när jag köper energidryck och grejer. Du köper energidricka? Mm. Åh, herregud. Så att, vad är det 15 va? Ja, 18 på vissa. Jag tror det är 18 på den maxi vi har här som jag får visa lägg på. Åh, oh, jäklar. Jag har inte fått visa lägg på energidrickor där, men jag fick visa lägg när jag skulle köpa en sån här braständare när jag skulle tända ljus. Det fick jag visa lägg på. Jag bara, okej. Då hade jag skämt som jag fick göra det. Då hade jag ju gått därifrån. Jag minns när jag var typ så här 9 och gick och köpte 10 pack tändstickor. Det var inga problem. Men jag fick inte köpa nagellacksborttagningsmedel. Det var ålderstjänst där. Man får gammal sig dricka eller något. Ja, men typ eld upp skogen. Vad köpte du som tändstickor till? Var det så här en julkalender så här, fast med tändsticksaskar? Jag kom med min morsa och jag tyckte, åh, skit! Vad grejer i? Ja, var det så här han lagt in typ grejer? Typ suddigumma. Skriv / parkour, okej. Okay. Oskar skrev att vi kunde gå in på parkour så länge. Så att... Slipper man köra parkour i spån? Det är det man gör ändå. När... Man försöker köra parkour, men det finns ingen parkour där. Man... Eller, jo, det finns ju de här små parkourerna. Är det ingen på parkour? Eller... Är det parkour i husen? Ja, det kanske är. Det måste det vara. Det ska ha kommit nya parkour. Så här, så... Det finns dropper-grejer också här nu. Jag känner att lagget börjar ta tag i det här. Jag springer efter klumpen här.
Det är fortfarande sån där lagg att man hoppar tillbaka, Marcus. Ja, det är det. Det är nice när man kör parkour. Mm, man bara, okej. Okay. Det är sakaste. Ja, här var det bara helt avgapat. Ja, är det de här nya blockerna som sitter här, eller? Nej, det är bakom framvända stegar. Oj! Där slog du sönder dem, va? Oj! Marcus! Just det, jag är OP! Ja. Oj! Reset! De där kan ju inte... Det där typ måste du ju ha massa... Ja, dela MC Eddie, du vet det. Ja, precis. Det där kan du inte sätta upp annars. Det är jobbigt. Nu kan jag alla ramla ut här. Ja, kanske bara sätta block så länge. Ja, han sätter block där så länge, okej. Okay. Ja, jag började åka ner, men jag kan ju flyga, så jag flyger upp här igen. Jag kan inte flyga. Vänta, jag måste sätta på fly. Nej, you don't have access to this command. Jag har access att liksom förstöra hela världen, men jag har inte access att flyga. Nej, precis. Och jäklar, nu... De måste bygga upp den där kanten högre. Alla hoppar över bakom där de inte ska vara. Ja. Det är osynliga stegar på sidorna. Förlåt. Jag visste inte. Jag visste, men jag tänkte inte. Ja, de var sådana här överallt. Jag får hålla mina fingrar i styr. Ja, du liksom råkar slå en gång. Då ramlar hela väggen. Jag ska sätta mig i game mode 3. Ja, precis. Så på huvudet. Nej, 2 blir det. Nej, försök inte ens. De bara, du är admin. Försök inte ens med den vanliga person. Det går. Ja, det var bra. Nu står de där bara för att liksom de inte ska kunna sätta block där. Ja, just det. Ja, akta eller banden jag också. Ja, den okay, är nice. Jag kanske ska springa ifrån så att folk hänger med. Ja, just det. Jag bara kommer hit och förstör hela allt. Det går iväg. Men nya parkourbanor, är det åt det här hållet då, eller? Han kan väl bara tepa alla till spån. Det finns inga nya. Nya, det är de där med svamparna och Thailand. Ja, det är droppers och sådana. Nej, alltså de här är de nya. Ah, okej. Okay. Finns det dropper? Ja, dropper finns det borta. Det var dit det Oliver sprang. De är tubformade. Så att vi drar till en sån. Så jag undrar om de har fixat det nu. Du kan flyga nu, okej. Eller kan jag sätta in fly, kanske? Ah, där. Jag tror det var någon som ringde mig. Jag lyckades typ inte dö i dropper. Du högklickar på en sån skylt där. Aha. Och ingen vanlig dörrhål bara att gå in i. Det här kommer vara svårt i streamen. Jag dör inte på dropper. Jag har typ allt min eller någonting. Ah. Aj! Nej, jag dör inte heller. Ni dör, eller? Jag dog. Du dog, okej. Så att det är bara vi som har någonting igång. Ja, just det. För du satte dig i game mode 2. 1. 0. Jag har satt mig i game mode 2. Så jag borde kunna stänga av GM. Okej, 0. Nej, just det. Jag kan inte sätta mig i GM. Det är det som är grejen. Det står bara jag försöker inte. Du kan ju klara den här som alltså, jag inte har lyckats klara innan. Ja, fast jag tänker inte trycka på skylten för att det är jävla fusk där. Nu vill jag se hur man ska åka här. Man ska åka här. Vi bara kollar. Jag ska ta och starta om Minecraft. För att jag känner hur lagget börjar ta sig. Jag klarade den med gräsmattan i alla fall. Åh! Player points, grattis. Du fick en poäng. Oh, oh, oh. Det var så svårt när det var typ 20 pers på samma ställe att hoppa samtidigt. Man ser inte så mycket. Nej. Ah, man dör inte om man har fly, skriver folk. Ja, det är klart. Ja, ah, det är sant. Okay, är det mindre släcker i Minecraft när man strider? Oh, jäklar! Nu fick jag någon jäkla haste, eller inte haste, speed 700 eller någonting. What? Jag bara, bara flög över hela stan här. Det måste ha varit någon admin som drog på det eller någonting. Oj, nu råkar jag trycka mig ut! Ah. Aj, okej, okay, nu kan jag dö. Bra. Jag känner hur lagget börjar ta sig i röven.
Det var inte det jag tänkte säga. Det var det nog. Skyfall. Men det är fortfarande det problemet att man åker tillbaka till starten av själva grejen liksom. Alltså starten av parkour istället, inte i själva precis, starten. Ja, precis. Du kommer inte uppe på, nej. Nej. Mm. Nej, det hade jag önskat att man gjorde. Det gjorde man först. Eller alltså, jag gjorde det när Smurre visade mig och jag skulle få testa. Och han bara, oj, lyckades starta det där liksom. Hur gjorde du det? Snarare än att liksom du ska starta där. Ja. Tjena. Nu kom Oskar in i samtalet igen. Vi har fått jam lite, men det ska nog funka. Vanliga spelare kan inte välja lag längre, utan de blir automatiskt tilldelade ett lag och sen får de spela därifrån. Men ja, okay. Vi kan fixa så att ni kommer med i samma lag i alla fall. Mm. Jag kan inte komma till spawn på 90Q eller få upp på 90Q.se. Det är bara skriva slash spawn. På va? Skriv slash spel så kommer du till hubben. Nej, så man fick inte skriva slash spawn. Mm. Ni är med i något lag nu va? Eller hur? Jag står i den här lilla hubben där man skulle välja men... Jaha, så du är den andra då? Jag, står... där jag skriver inte i chatten så läser jag. Aha, okej. Okay. Vi står ju två stycken olika, ja. Okej. Okay. Ja, du ska, eftersom detta inte är första gången du joinar, men du ska egentligen bli TP-ad. Skriv någonting i chatten för att se vilket lag du är med. Jo. Evelyn, skriv någonting. Okej, okay, hon ska bli TP-ad då. Ja, ni gör så här. Jag och Saffret är samma. Haha, ska jag kasta byxor på dig igen? Oh no, oh no! Står det här något som bara, oh shit, jag tappade byxorna. Jag tappade, Nej, jag tappade. Hur gick det till? Så, Softis och Evelyn, skriv slash team när jag slag liv. Det gjorde jag. Yes. För jag är en snäll flicka. Och sen team join ansvarare. Om det står att ni inte är whitelistare på 90EK Open så är det för att den är full. Permission denied. Det är för att de var inne på denna när den stängdes ner och så har de inte gått in på någon annan. Ja, okej. Så de blir inte redirect eftersom denna är ute men de är whitelistade. Har ni joinat anfallarna? Nej, jag fick inte. Permission denied. Permission denied. Okej. Okay. Ska vi se. Jo. Du står där bort. Jag är ensam här med Spacebook Dingo. Jag vill inte vara här. Jag vill inte vara här. Nu borde ni kunna. Yes. Oj. Så. Nu joined anfallare. Jag är fortfarande inte i samma som er. TP mig. Ja, jag ska TP att rätt ställe. Byta sin. Vad var det här gick ut på exakt? Som att döda en villager? Släng dig i den telefonen. Jag sitter sett på. Det kommer att ta tag. Och stäng av. Nu är alla ni i rätt ställe. Så om ni högklickar på den skylten som är där så ska ni bli tippad rätt. Ja, du la fram en skylt där. Alltså. Jag är här. Men jag har ingenting på mig. Hej. Ta hans byxor. Ni fick era kits va? Ja, håller du i dina byxor? Vi fick ett kit, ja. Nej, jag håller skorna. Nej, jag fick ingenting. Igen. Jag fick ingenting alls. Har du ingenting på dig? Jag har en bow. Styr ja, det är nog min, för jag har ingen. Styr chatten för dig, Evelyn, om du högklickar på skiltet. Typ att du inte kan använda kitet igen på... 3 månader, 24 dagar och 16 timmar. Ja. Jag tänker vänta. Jag sitter här. Vi kan köra så länge. Åh, oh, jag fick saker! Så, där. Okej. Hopp, PewDiePie till mig på Skype. Nice. Han märkte i streamen att... Ja, han kollade på streamen. Ja, så han listade ut i Skype. Bara, nu ska jag hacka han. Ja, ni har inte glömt vad det går ut på och sånt, va? Nej. Jag bara kör. Jag kommer inte. Ja, vi kör bara. Ja. Någon som har sönder några saker här. Det är Lulu.
En lullo på andra sidan förstör saker. Vi bannar henne. Håll hon på med? Om man dör, vad händer då? Oj, jag fick ett kit. Då kommer man hit igen. Aha, och då är man fast här. Nej, man är inte fast. Man kan fortsätta. Aha. Ja, det kanske står här i och för sig. Vad dum jag. Såg inte skyltarna. Du bara såg inte hela väggen för med skyltar. Du är inlåst i ett rum där det bara finns skyltar att kolla på. Man gör det här. Oh, en fin röd vägg. Mm. Här är det wool, säger jag. Fantastiskt. Max tycker att jag ska gå igenom det en gång till ifall det har kommit en ny till streamen. Vi kan göra en lite snabb genomgång, kan man. Ja, det här går ut på att man ska döda en villager. Om du anfaller ska du döda en villager som står i högst upp i det högsta tornet innanför slottet. Försvararna ska då försvara den här villagern genom att döda anfallarna. Är det bara en villager? Det är en villager med typ 500 HP. Det är en tank. Det är en tank. Ja, man kan... Man får saker genom att ta Iron och Diamond som finns utspritt över hela mappen. Det finns en... Är det ores? Ja, ores. Ja. Ja. Det behöver inte smälta det. Det droppar ingots. Jaha, nice. Det finns en gruva innanför slottet för försvararna och en små höga för anfallarna. Det finns även kistor med lite små saker i. Eller, ja... pilar, pilbågar, armor, så här, allt möjligt. Ja, man kan inte förstöra något block förutom iron ore, diamond ore, cracked stone, brick. Villager huvud. Efter att döda dem. Ja, så man anfallarna ska försöka ta sig in på lite olika sätt. Så cracked stone brick och ores. Och ores och cobblestone. Cobblestone, okej, okay, ja. Ja, anfallarna ska försöka ta sig in genom vissa delar i TNT-relaterade, kan jag säga. Och TNT spränger som vanligt. Så med TNT kan man ta sig igenom överallt. Jaha. Det ska funka, hoppas jag verkligen. Ja, då kan vi nu ta bort whitelistan. Får vi se hur snabbt den fylls nu. Nu ska du säga sådär igen. Nu tar jag bort whitelisten. Releasa kraken. Ja, jag ser. Release the kraken! Det kommer inte in. Du låter mer som Yoda. Nej, jag låter tydligare så. Alla som har spelat LOL. Vad heter det? Vad heter han? Ja, nu har jag glömt vad han är. Jumbo, eller vad heter han? Alla joinar andra. Ja, jag har ju aldrig kört det. Nej, jag kör LOL, men jag vet inte. Randall kan... Jag vet inte. Nej, han pratar så här, typ... goes where he pleases. Vem är det? Jag vet inte. Säg bara att det inte är Yoda. Ja, det är Yoda. Nej, det är Yoda. Är det jättelikt Yoda? Ja. Use the power you must. Ja. Åh, herregud. Mundo, just det. Mundo goes where he pleases. Oj. Marcus. Varför blir de inte tepa till rätt ställe? Ja, vad är det? Fråga, du sa att du skulle höra ditt Minecraft-ljud också. Du har inget ljud på Minecraft. Nej, det kanske inte har. Eller, jo, jag är väldigt lågt, du hör det här. Ja, nu hörde jag det. Ja. Nu var det ett problem till. Vad är det för problem nu? Fan, ja, jag tycker du bara släpper ut oss så vi springer iväg och dödar villagen. Ja. Alla som har joinat nu måste relogga. Tydligen så blir jag inte tefält i rätt ställe direkt. Bara stäng ner det och starta om det. Ja, för alla lär inte relogga. Nej, de här kommer inte kunna komma in igen. Förmodligen. Ja, just det. Ja, just det. Ja, just det. Ja.
Och sen är det World of Warcraft också. Vad heter han? Alla som har såna röster kan härma. Det är så här. Lava. Murloc. Ja, Murloc, just det. Jag vet att han sa lava i slutet av den grejen. Bara det är den där. Lite lik han, vad heter han? Taz. Taz? Något som Smanian Devil. Yes, precis. Det är barnprogrammet. Mm. Oh, jag vet inte vad det är. Vet du vem vänta, jag tar fram en bild. Jag kanske vet, men jag är så dålig på namn så att jag brukar aldrig komma ihåg här, namn från någon. Det är Tess. Oj, nu blir det. Han ja. Ja, just det, ja. Han lät så där. Jag snurrar sprätt. Nu är min kamera alldeles. Jag skulle säga att det bästa är att alla som är inne just nu stannar inne så får vi whitelista dem och sen starta om dem. Okej, så att vi ska inte logga ändå. Jo, men vi får whitelista dem som vinner nu så att de kommer in sen och kan spela. För det är de som egentligen skulle spela till. Ja, just det. Ja. Så om vi... Nu är det synd för de som har det i loggen. Ja! Du var inte de whitelistade. Jag ska printscreen här, så vi kan se dem namnen. Marcus, gå in på Fejan en jättesnabbis. Fejan? Ja, jag kommer att stänga ner servern och öppna den om... Och kolla någon... meddelanden. Vad säger du? Ska vi säga ja? Så. Vad han skriver? Jag gör inte snart igen. Ja, där drog han. Ja. Nu är jag jättenyfiken. Ja, det kan jag vara med på. Ja, vi säger ja. Nu läser jag bara igenom snabbt, så jag hoppas det var det jag trodde. Alltså det är inga konstigheter. Det är okej, exakt det som skulle vara. Okej. Nu kan jag på en annan figur från Pokémon också. Charmander! Den har jag hört. Mm. Kollar du på folk som spelar Minecraft och sånt på YouTube? Jag? Ja. Nej, oftast inte. Du gör inte det? Nej. Ingen alls? Jag kollar på Zeppling, ja. Aha, okej. Okay. Men inga sån, nej, inga riktigt som liksom spelar igenom det så sen. Aha. Jäklar. Hur kan du inte göra det? Vart får du inspiration ifrån om du inte kollar på någon annan? Alltså, jag har så jävla mycket inspiration själv. Jag har en hel textdokument där jag fyller på med inspiration hela tiden till olika saker jag ska göra. Men jag har aldrig tid med det. Och jag kollar aldrig en lista utan jag får bara mer inspiration hela tiden. Så varje gång det är liksom så här, du härmar det spelet eller så här, liksom, du härmar den serien. Och så här, då är det alltid bara, nej, jag kommer faktiskt på det själv. Jag önskar jag hade en sån där lista. Jag kommer på någon så här asbra grej och sen bara, hej, vad var det jag skulle bygga nu igen? Nu har jag glömt det. Och så har jag inte en aning sen. Och det är så tråkigt. Jag brukar inte gilla, eftersom jag har sån inspiration själv liksom, och kan komma på ganska lätt liksom, vad jag skulle kunna göra, så brukar jag inte gilla att kolla på andra, för att då vill jag vill inte råka ta deras grejer liksom. Ja, du menar så. Men det så kanske att, du gör ändå. Det är typ mer för mig, är det typ, om jag kollar på någon annans, då är det mer chans att jag tar det rakt ifrån än att jag hittar inspiration från det och gör min egna version av det. Så brukar jag göra. Typ jag ser någonting och sen bara, typ jag skulle behöva en så där, vad det nu kan vara. Och sen gör jag min egen variant. Jag brukar oftast inte, eller förr, då kopierar jag bara rakt av. Ja. För då visste jag att det funkar när jag inte kunde någonting egentligen. Men nu blir det typ, jag ser hur det funkar, jag kan bygga min egen variant av det. Ja. Det tycker jag är mycket roligare. För annars liksom, då bygger du bara av någonting som redan finns. Ja, jag gillar verkligen inte att ta grejer från andra. Om det inte är någon sån här redstone-grej som måste se ut på ett visst sätt. Ja, ja, men det är självklart. Som inte går att ändra på. Jag brukar liksom försöka göra det i redstone själv. Jag håller på väldigt mycket med redstone, så att oftast blir det så här liksom, typ liksom rörljus och minecart och grejer. Det har jag inte tagit från någon. Det är ju helt påkommet själv alltihop. Mm. Ja, men sånt är roligt. Ja, men just eftersom jag har kommit på det själv så tycker jag det är extra roligt också. Eftersom jag har byggt det, då vet jag hur det fungerar och då kan jag tweaka det exakt så jag vill. Ja, exakt. Liksom. Och det är det jag tycker är så kul med det. Men alltså, till exempel som jag hade tänkt att bygga av nu, en
en ugnstation där det är massvis med ugnar som tänds igång samtidigt så att den kan grilla allting på samma gång. Liksom. De synkar med varandra, ugnarna och så här grejer. Mm. En sån grej. Jag tycker inte det är kul att bygga såna grejer i Redstone, så därför tycker jag att det kan vara bra att ta en sån koppling istället. Liksom. Behöva det. Det är bara att jag inte skulle tycka det var kul att bygga en sån. Nej, precis. Jag har faktiskt byggt just en sån. Det har du det? Fast i singleplay när jag liksom håller på och lekte. Det var just det där med ugnar och liksom massmälta saker. Ja, men det är många kör sådana med minecarts. Och jag hade riktigt gillat just minecart. Nej, det känns för ostabilt. Speciellt nu. När jag inte vet hur det ska bli. Så jag försökte hitta upp en sån som inte använder minecart. Så den här jag tänkte bygga. Jag vet inte när det kommer bli dock, men... Har du hört någonting om de ska resetta minecartsen så det vart som det vart förut? De har gjort det just nu. Men jag har inte hört någonting om att de inte kommer ha det nya i 1.8. Och för i snapshotten är ju en sån asnabb. Ja, fast den nyaste snapshot kommer komma ut nu och har de resettat det. Men jag tror att Dinnerbone kommer gå tillbaka till det. Alltså han har resettat det just nu för att han ska göra andra grejer. Liksom, men jag tror han kommer komma tillbaka till det. Precis som ljuset. De försökte ändra ljus också så att det blev bättre. Typ, använder du en slab till exempel eller en trappa, då blir det oftast konstigt ljus. Ja. Men han hade tänkt att sätta en ny mekanik i det, men eftersom det blev någon bugg där som tog väldigt lång tid att fixa, så reverter han ju det också till nästa gång. Liksom. Ja. Så jag gissar på att det är lite samma på Minecraft. Då kanske kommer 1.8.4 eller någonting. Jag skulle gärna vilja att minecarten blir så där snabba som man har nytta av det. Ja, det skulle jag också. Det enda jag tycker är jobbigt... det enda jag faktiskt tycker är jobbigt... Jag tycker inte det är jobbigt att de åker ut ur svängar. För att det kunde man fixa väldigt lätt med bara staket bredvid. Ja, precis. Och det tycker går jag, ju att liksom sakta liksom, ner den i kurvor och så. Det är ju, så bör det ju vara egentligen. Ja, men för oss också på 90GQ så är det ju... Transporttåg behöver ha max hastighet hela tiden. För att de synker ju med varandra liksom. Men de övergår väl bara rakt. De som ni har, de är ju så här flera tusen block långa. Ja, och de går oftast i en sväng eller mer. Så sett. Och vi har också sådana inne i staden också. Som går runt i staden så att man slipper bygga nya spår varje gång. Mm-hmm. Det finns en lösning på att få den svängen att kunna gå utan att bromsa ner. Och det är bara att sätta ett staket bredvid. Ja, det såg jag när du gjorde. Ja, och jag är helt okej med att det går ut ifall det är på det sättet de kommer ha det. Ja, det enda jag tycker är jobbigt är uppförsbackar. Går inte på något sätt att fixa att den åker tillbaka ifall man kör i högsta hastighet. Hallå. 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 Hej. Vi gjorde på lite annat enklare sätt. Att vi har alla våra mods just nu som ska TP folk till rätt ställe. Så vi, om ni kommer in igen. Ja, jag håller på. Kom in. Ja, jag är inne. Ni är väl där är ni. Nästa gång vi tjatar så ska det vara lite... Ja, jag hade samma inventory kvar. Ja. Vi har inte rensat någonting. Kan TP ner hit igen. Ja, jag är vårt gamla heliga... Åh, det finns en utgång! Wow! Okay. Vi är nu utstängda. Utestängda, hur ofta säger man det? Utelåsta blir det och så är det innestängda. Och uteliggare. Ska vi försöka börja? Vi kan börja lite så länge. Ja, det kommer ta så lång tid att hugga. Marcus alltså. Är kaptenen i vårt lag, eller hur? Är jag kaptenen? Ja. Jag behöver ens kaptenen, det är ju ett skepp. Nej, men det fanns häst till kaptenen. Eller så heter häst till kaptenen. Jaha. Häst till kaptenen. Jaha. Till kaptenen. Okej. Så, ja, alla som kommer in på servern som spanar i mittenrummet, skriv någonting i chatten, vad som helst, så ska våra mods försöka TP er till rätt rum. Det ska förhoppningsvis funka. Ska jag börja, Marcus? Ska det vara ett hål i glaset? Nej, jag ska inte. Nej, alltså... Kan jag bara springa in igen? Jag tänkte alla springer ut nu som blir hit-TP-ade. In. In. Kunde skriva vad den där hade. Ja, chatten spannar. Oj, där är någon som stirrar. Så där med stora ögonen. Han blev så förvånad av att se oss. Han bara... Åh, jätteläskiga. Tog han vägen? Där är han, vad heter han? Stoffe.
Stoffe. I hörnet. Han ser livrädd ut. Han så ställer sig i hörnet också långt ifrån alla. Det bara... Han bara... Synd om man. Han kan dra för att han föddes så. Nej. Ja, just det. Om, när ni blir tepiga till... Okej, nu var någon som precis förstörde den här skylten som jag hade satt upp. Vad fan gör marken? Vem kan det ha varit? Ja, det var... Jag tar och startar en 30 sekunders reklam nu också. Är de med glas? Så precis under tiden de ska säga någonting så startar en reklam. Nej, vi startar igång en reklam igen. Sådär. Vilken timing. Ja, jag vet. Nu har jättemånga att adda mig på Facebook. På Marcus, vad gjorde du? Vad jag gjorde? Nej, inte du. Jag gjorde det här. Jag så här skrek här till de andra skärmsamtalet. Där alla andra sitter. De säger att det där Corallis skin, är det då? Vems? Corallis. Han med ögonen. Jaha. Ja, kanske det. Det jag tänkt på. Jag brukar bara se från hans synvinkel. Då ser man ju inte så ofta honom. Ja, alltså jag har bara sett så här några videos där han har gjort så här moderna hus. Ja, precis. De är det troliga att kolla på. Mm. Bushes. Kan du härma någon youtuber då? Det vet jag inte. Jag har inte testat. Testa då. Ja, gör det. Ja, vem ska jag härma då? Varpskott. Varpskott. Fan gör han? Jag måste säga någonting han säger. Han står och kramas. Säger, ja, hej och välkomna ska ni vara. För så börjar han alltid sina avsnitt. Ja, hej och välkomna ska ni vara. Oj, jäkla dåligt. Ja, ah, det var inte bra. Han hade såhär. Hi, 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 hi. Men du härmade hans skratt bra innan när vi redigerade vloggen. När du fick höra hans skratt liksom. Du måste höra ja, det. Ja, typ jag måste att... höra honom. Jag tror inte jag har hört hans skratt någon gång faktiskt. Ja, i min vlogg jag lade upp idag. Om Google-middagen. Eller Google-lunchen. Nu säger jag det. Så filmar han mig så här. Så hör man han bakom kameran bara. Alltså jävla kul röst. Har du lagt upp den vloggen idag? Ja. Ja, då måste jag kolla på den. I livestreamen lade jag upp den. I livestream-videon? Nej, alltså under tiden jag livestreamar så lade jag upp den. Jaha. Bra internet har du. 100. Jag kan livestreama på 5 datorer full HD samtidigt. Räcker det 100 tror jag? Ja. Alltså, du kan livestreama i HD om du har 10 megabit i princip. Och du kan livestreama i full HD om du har ungefär 20 till 15 megabit. Jaha. Upp då. Så om man har 100 då går det till ungefär 5 till 4 datorer upp. Det är också 100. Hur borde du klara det? Jag livestreamar ju aldrig. Tid. Jag, när jag livestreamar då brukar jag både uppe i liksom ljudtorren så laddar ner samtidigt och Skype och liksom Minecraft och också internet så sätt fast hjälper väldigt lite. Sen är jag uppe i min egna livestream så jag kollar också på livestreamen, det vill säga jag laddar ner min egna livestream. Ja, precis, igen, man måste liksom ha chatten. Ja. Så du har ljudtorren så alltså, vad var det där till? Lani anime serier. Ja. Eller så här gratis torrents. Ja. Ja. Okej. Okay. Det är så här ratio grejer också. Jag råkar ha på ljudtorrent hur länge som helst. Jag tror det var 2-3 dagar i sträck. Det är länge för mig för jag stänger alltid av datorn under kvällen eller under natten. Vad gör du? Ja. Åh herregud, jag har inte stängt av den här datorn så jag köpte den. What? Jag stänger aldrig av den. Det tar för lång tid sen när jag vaknar på morgonen och kommer med kaffekoppen. Då vill jag inte vänta de här 15 sekunderna det tar att starta den. Ja, har du SSD och disk också eller? Ja. Ja, du orkar inte starta då. Nej, det måste vara igång. Men poängen med det i alla fall var att jag hade råkat ladda upp till en sån här ratio-sida. En anime-sida så kör med ratio att man måste ladda upp för att kunna ladda ner.
Aha. Så hade jag laddat upp typ 800 gig. Oh, på de två till tre dagar. Jag tror det var tre dagar. Så att när jag såg det så hade jag typ 15 i ratio. Jag bara, oh shit. Och innan hade jag 0,4 tror jag. För jag hade mitt gamla internet hemma innan det. Så jag har aldrig kunnat ladda upp riktigt till den sidan. Aha, så nu fick du, nu kan du ladda ner hur mycket som helst där nästan. Ja, i princip. Jag kan ladda det 800 gig och ändå ha ett i ratio. Så att det är liksom... Du klarar dig ett tag nu. Jag klarar mig ett jävla tag. Det känns som varenda anime jag ska kolla på är också så här free leech också. Så att man inte förlorar någon nerhastighet. Så du kollar på anime alltså? Ja, inte så ofta nu för tiden, men... Det är typ såhär Sailor Moon och sånt. Ja, Pokémon Sailor Moon. Jag tyckte Sailor Moon var asbra när jag var liten. Tyckte du det? Ja, ja, men jag koll, alla kollar på Sailor Moon där jag bodde. Ni får alltså kolla om Sailor Moon. jag har inte sett Sailor Moon från början. Men. Alltså, jag har sett lite då och då så här, när man var liten. Men. Jag har faktiskt kollat igenom alla Pokémon-avsnitt. Alla? Ja, jag tror jag har kollat upp till säsong 11. Men inte ens typ så 1000 eller något. Jag tror de ligger uppe i typ säsong 12-13 någonstans kanske. Och det är de avsnitt som har kommit efter jag har slutat kolla på det liksom. Så jag kollar igenom alla och sen slutar jag och då har de gjort avsnitt efter det också. Jaha. Men alltså det är så repetitiv serie. Katt förstår den fortfarande är igång. Alltså det är alltid... Jag kollar på 11 säsonger. Liksom, men jag var liksom så här, Pokémon, fan det var askul när man var liten. Liksom. Jag måste kolla på det här och se hur det är. Liksom. Och första säsongen, hur bra som helst, det får man ha sett det när man var liten. Liksom. Jag tyckte det var jättespännande. Men sen liksom, sen bara, nu ska jag lägga av med alla Pokémon förutom Pikachu. Så börjar vi från början fast på ett annan stad. Liksom, och bara... Varför inte bara ha med det Pokémon liksom? Han bara nej, vi måste gå efter spelen. Det är så här, varje spel börjar med att man ska liksom ha noll Pokémon från början. Så det måste man ha det i serien också. Så lägger bort alla och sen har vi kvar Pikachu bara för att han är liksom ikonen. Jag tror inte Pokémon fanns när jag var liten, så jag har aldrig sett det ens. What? Jag kollade på Digimon innan jag gick till skolan när jag var typ så här 8 eller någonting, för det var nästan som att se de minuterna man hade på sig. Men Digimon kom ju efter Pokémon. Nej, Digimon är väl före Pokémon. Är det Digimon före Pokémon? Nej. Jag såg Digimon efter Pokémon. Jag tänker att Digimon var efter, men jag hörde någonting om att Digimon var före Pokémon. Jag kollade på typ, vad var det för år då? 98 kanske, 99 någon gång. Är det 17 säsonger? 17?! Då måste det ha varit 11 jag laddade ner just då. För jag tror jag laddade ner ett pack, en sån här packe med 11 säsonger. Och då trodde jag säkert att det var alla. Men hur många avsnitt är det totalt? Jag skulle tippa på typ 600-700 stycken. Åh, fy fasen. Ja, det hade jag aldrig orkat med. Hur har du tid ens en gång? Du är youtubare, du ska inte ha tid överhuvudtaget. Jag förstår inte hur ni har tid med allting ni gör. Jag har aldrig tid. Jag redigerar precis ett avsnitt och laddar upp det. Precis efter jag spelade in ett annat. Och jag är med i livestream. Ja, nu är du med i livestream. Ja, precis, jag har inte tid att kolla på tv. Fast Pokémon egentligen, om du inte skulle varit med i den här livestreamen just nu, då skulle du ha haft tid att kolla på 1000 Pokémon-avsnitt. Ja, precis. Här prio vet du på livestream. Ja. Ja, det ska vi ju köra, eller? Jag har två svärd. Ja, jag vet inte vad är det som händer. Ja, jag tror de håller på att TP folk fortfarande. Ja, det har blivit mer här. Ja, jag tror det. Och nu vart det ljust. Är nu koppla in alla de här mixrarna och allting egentligen nu? De sitter ju och TP manuellt. Mm, det måste vara jobbigt. De är säkert jättestressade just nu. Ja, vi sitter här och bara latar och striver så här, men de känner så här pressen av 2200 pers liksom. Så vilar på deras axlar. 20 admin sitter där och bara tokskriver kommand säga till. De sitter säkert i Skype och säger, men har du inte gjort det där? Men kom igen då, gör det snabba. Vi måste tema det här på ett annat. men jag tror det blir mer folk i tiden, va? Ja, det blir det, va? Jag tror det.
Jag har lust att skriva ett H. Ja, just det. Du är grön och röd. Det är jag också det. Jag anfaller och anfaller. Ja, jäklar. Hmm. Då är vi kanske extra bra på att anfalla. Ja, det kan typ ju vara så. Ja, alltså, vi är dubbelt så bra så vi måste ha dubbla ranker. Har ni också två svär? Ja. Det är så det är. Det är så här, heter man någonting eller är man dubbelt så bra på någonting så måste man heta det dubbla. Det kanske bara för att jag har två svärd. Har du två svärd? Jag har två svärd. Nej, jag har ett svärd. Ja. Ja, då kör vi. What? Kör vi direkt? Ja, vi får göra det. De hade tydligen kunnat ta sig ut på något sätt snarare sen, så vi kör. I andra span. Ja, då kör vi. Ja, bara slå sönder allt. Så. Jag kan inte slå sönder någonting. Kan du slå sönder? Nej, det ska du ju inte kunna göra. Nej, man kan inte vanliga block, du kan nej, bara nej, men här är en ore som jag inte kan gå och slå sönder. Ja, det är säkert spawn protect på den då eller någonting. Oh. Du tar lite längre från mig. Det var en ore jag inte kunde slå sönder. En ore väldigt nära spawn. Möjligtvis. Var är det? Kan du visa? Var? Nej, jag kan inte heller slå jag kan här. Inte visa. Vilken ranken är mig? Ska jag inte chatta? Men sluta plocka jo, era puckor. Där, anfallare, anfallare. Jag vill också göra... Här, jag kan ta bort iron, men inte diamant. Ja, men måste du inte göra järnpickaxe först? Det kanske jag måste göra. Ja. Yes. Finns det crafting-grejer, eller måste man bygga det? För man kan inte ta tag på trä hur som helst. Man kan inte ens öppna i dörrar, eller? Här finns det kraft. Här är en sawmill. Som folk hugger på. Men det måste ju finnas en workbench någonstans. Ja, det finns en, men det går inte att använda den för folk står där och nuppar sig. Jag kan sätta ut fler workbench. Det är det som är problemet. Ja, där var det en som kom med järnpickax och hugg sönder diamanten, så. Men man ska alla kunna använda en workbench samtidigt. Ja, här är det så. Nu har jag en massa workbenches. Vart då? Sätter, jag har satt massa bakom mig. Men det går inte att klicka in på någon? Eller? Nej. Nej. Jo, det gick om du hade handen. Bara handen. Ja, jag försökte med det, men då får jag ett skor och grejer i handen. Okej. Okay. Nej, jag fick... Folk slänger väl av sig sina skor? Ah, okej. Okay. Nej, de var tydligen osynliga. Jag hade en hel rustning till, fast jag kunde inte se det i inventoriet. Jaha. Av någon anledning bara. Jag hade buggat lite. Okej, då ser vi. Och nu har vi en sån här pick. Ja, det är folk som redan invaderar av de som ska egentligen försvara. Invaderar av de som ska försvara? De som, ja, det är någon här som bara springer. Massa bilar här. Någon som måste ha skjutit pil som fasen. Bara kunde inte upp den. Ni kan väl slå han? De som kommer annan. Eller? Nej. Teamen kan inte döda. Jag tror med ett beskyddarsvärd. Det är ganska snällt krig. Har någon av er en TNT minecart? Nej, är det någon som har plockat dem nu? Ja, för jag såg vart den skulle vara någonstans, nämligen. Ja, jag såg innan var den skulle vara i lådan. Men det är säkert någon som har plockat den. Ja, jag tittade in, då försvann bara två. Men jag hittade ett ställe här där man ska placera dem. Nu var det någon som dödades. Ja. Hittade ju inga diamanter. Jag har massor med diamanter om du vill ha. Jag har 21 stycken. Åh, jäklar! Jävlar! Har du fått så mycket? Nej, de har rasparat in sig i slottet. Har de? Ja, på höger sida. Varför på vänster fler, sida? Workbenches? Vet jag inte om det här är slottet. Är det här som är under bågen? Är det slottet? Ja. Det såg större ut förut. Fast vi kan inte slå de blåa än. Nej. Så vi bara springer direkt till villagen. Ja, de kunde slå mig. Kunde du? What? Någon slog mig. Du vet, vissa kan slå vissa för det är vissa som dör. Ja, för jag tog skada i alla fall. Nu är jag typ uppe i slott där.
Har du sprungit ända upp? Ja. Nej, inte ända upp. Men jag är uppe bland de blå här, men... men jag kan inte slå dem. Jag är också inne i slottet liksom vid de blåa. De försöker slå mig, men jag har orkat dra mina krafter bra. Man hör att rätt som det, då är det någon som tar skada. Ja, ibland är det såhär. Ja, precis. Men det är aldrig så att någon kan dö av det liksom. Det är väl typ om någon hoppar ner någonstans kanske. Ja, det kanske är folk som faller. Ja, det kan det ju vara. Aj, ah! Där inne var det någon som kunde döda mig genom en dörr. Eller han, nej, han kanske var bakom mig. Är det de blåa eller röda som slår? Blåa. Kan man bara döda folk med diamantsvärd? Nej, jag kan inte, jag har ett diamantsvärd, men jag kan inte slå någon. Ja, okej. Villagern. Dörde vi villagern? Jag har typ 10 sharpness 1 svärd. Hej, jag dör här. Det känns som man borde förlora hunger. Ska man det? Jag har ett svärd som heter Hulken. Jag har ett svärd som heter Beskyddaren. Ja, det heter mina också, allihopa. Dö, softies! Står du det? Ja. Nej. Det går inte. Jag blast brings typ. Okej, okay, kom in i slottet där hållet. Hej, Stamsang. Hej. Ja, där borta, dit ska man ju. Det är väl uppe i det högsta tornet man ska. Ja. Han kommer inte gå med. Ja, där är hästen. En moderator råkar slå mig. Men då lär du inte det här ingen armor på dig, Marcus. Vad säger du? Du har ingen armor på dig. Jo, jag har det egentligen. Bara att man ser inte. Kolla, jag kan inte slå honom, eller? Försök komma upp i det högsta slottet. Mm, jag försöker också där. Jag vet inte riktigt. Det är nog inte bara så här lätt väg. Tror jag inte. Nej, det verkar inte så. Cracked stone brick kunde man göra sönder, men jag har inte sett någon än. Nej, de kan slå mig. Varför kan inte jag slå folk? Eller? Nej. Men sluta slå mig om jag inte kan slå er. Det är för... Varför slår en röd kan slå mig? Är jag inte röd? Jo. Varför är det en röd som kan slå mig och ingen annan? Kan man bara slå sina egna, är eller? Är det så det är? Så kanske. Det är därför man har fått lite stryk då och då. Jag hittar inte upp i tornet. Nej, jag är på väg upp nu. Jag hittar en väg upp. Men vad slutar... Alltså, det här är jättekonstigt ju. Nu hittar jag också. Jag hittar TNT som jag inte kan sätta ut. Jävlar, vad långt upp det är. Jag hör folk slå varandra ner. Ja, det är folk som slår vid... Nej! Här uppe är det folk som faktiskt kan slå mig. Ja, det var det. Nej, nu dör jag! Nej! Nej, hur kan du slå mig? Ja, du ska inte kunna slå mig! Ja, jäkta precis när jag kom upp också. Oh, samma för mig. Kan de bara ta sina egna diamantblock? Jo, måste de kunna göra. Fasen. Och så hade jag ju ett hjärt. Vem är det som slår mig? Vilken nisse. Nu kan jag slå en blå. Alltså jag har så här, nej, det kan jag inte. Jag har diamantsvärd och grejer och jag kan inte slå någon. Alltså det är en person som kan slå mig. Ja, samma här. Det är det en person som slår mig. Det är +4 som kan slå mig. Ingen annan. Och +4 följer efter mig också. Ja. Jättestörigt. Rasseman följer efter mig och kan slå mig, men jag kan inte slå honom. Alltså, har vi kvar... Nej, vi har inte kvar honom i samtalet. Hur ska vi göra då? Är det så här det ska vara? Nej, det kan ju vara så här det ska vara. Man ska inte leta efter folk som kan slå en. Alltså, men sluta slåss! Nej, men herregud! Ja, det är alltså det är sina egna. Här är en, jag kan slå, här är en, jag kan slå, här är en, jag kan slå. Och jag slår med ett stensvärd, jag är dum i huvudet. Och jag dog nu. Vad är det här för skit? Mina egna som dödar mig, är jag inte bra? Alltså, Det är samma för mig. Det är bara mitt egna lag som dör. Jag dog i den början! Jag är röd. Ja, jag också då. Ja. Eller är det bara för att vi är dubbla? Är det för att vi är dubbla som alla kan slå oss typ? Ja, precis. Det kan vara så.
Nu kommer Oskar tillbaka, vår livräddare. Nej. Vad händer? Vi vet att det... Vi har lyckats göra så att ni i alla fall kan slå varandra med svärd och saker. Så vi kan slå varandra. Det är bara våra egna som dödar oss. Jag tror att ni kan slå varandra. Eller kan ni fortfarande slå varandra? Ja, jag dödar precis som mitt svärd. Jag kan inte slå någon. Marcus, kan du slå mig? Jo, det kunde jag tydligen. Jag dödade visst den här. Nej, det är inte det som slår mig. Nej, jag kan inte slå. Jag tror inte det går att slå varandra med via lag nu längre. Det här var väldigt byggt projekt. Ja. Jag ber som hemskt mycket ursäkt. Det är fel. På vår sida, det är alldeles fort fel. Vi får försöka ha detta igen en gång. När det verkligen funkar. Men det här är så fult. Han kan slå mig, men jag kan inte slå honom. Nu är jag död honom. Jag kunde visst slå honom. Eller kom in i våran trojanska häst. Eller det kanske inte ens är en trojanska häst. Vi har en, det en, finns en positiv sak. Vi vet att servern inte laggar. Så vi kan ha hur mycket event här som helst. Ja, men det är ju bra, Eva. Den laggar inte. Den laggar ingenting. Den har 19,8 nice. Av 20 TPS. Så, TPS är det man mäter lagg med. Så. Mm. Gött. Det är ju bra, Eva. Ja, det är väl det enda positiva som finns. Gå och se. Så... Det är typ såhär varannat slag som funkar. Ja, men alltså det är ju en god tanke i alla fall. Så att vi, alltså, ja. Ni har i alla fall en vecka till att fixa det tills nästa livestream också i så fall. Ja, ja. Ja, det är egentligen hur lång tid som helst på er att fixa det. Men... Vi trodde vi hade tänkt på allt, men uppenbarligen inte ens nära. Hopp, det är okej. Fasen. Men det här är konstigt, alltså nu har de ju... Nu var det mina egna som dör med igen. Jag försöker gå till någon sån här crafting-grejer, men det hinner jag aldrig. Nej, man hinner inte ut i det där hålet först folk dödar den. Där är den som är försvarare. Har han samma rang som oss? Är han dubbelt så bra? Ja. Det måste vara så. Jag har inga skor på mig. Det här var jättesvårt. Det var plupp 4, nu såg jag, han var naken. Ja, ni sa att alla som var inne skulle bli whitelista, men jag är inte det. Nej, alltså du missar ingenting ändå. ni skulle kanske inte ens veta om de här buggarna dock förrän vi har testat det, så att det är väl bra test kanske. Ja. Vi säger det, det här var inget riktigt event, det var bara test. Ja, men det visste man ju från början. Så musical vlogs då. Ja, men det vill jag spela. Ja, det är väl några som rekommenderar så att kanske det. Jag har fortfarande TNT på mig. Alltså inte ens vagn utan bara TNT. Jag har bara 8 TNT på mig. Jag kan inte sätta ut dem eller någonting, men... Nej, vi stänger dem neråt för den här veckan. Får vi försöka igen nästa eller? Yes. Om ni har det klart till det står då. Ja, då får vi ha mer testning. Av. Det är massor av facklor. Tack för att ni kom in och förlåt för att allting blev... Ja, det är lugnt. Man måste testa för att veta om det fungerar. Ja. Nej, men okej, Musical Blocks tycker jag låter bra som ja. Softies, har du IP-tränare? Nej. Dance Arcade. Du, det gick inte att skjuta pilar förresten. Gick det inte? Nej, jag kan säga det medan du är kvar här. Okej, okay. Då är det någonting till. Det där IP'n, om det är den jag tänker på. Sorry. Ja, ja, dancearcade.eu. Men vi hörs väl. Ja, ha det så bra. Lycka till. Jag vill testa Slender igen. Slender var fan läskig. I Minecraft? Ja. Det har jag inte provat. Jag vill testa Garry's mod. De är liksom... Den som är en Slender ser ut som en Enderman. Eftersom Enderman är ju formad efter Slender. Liksom. Ja, just det. Så att det är en sån som kommer fram bakom. Så får man så här...
Alltså, om du står i en portal till exempel, den effekten kommer när han är nära så här grejer. Mm-hmm. Så allting börjar wobbla och grejer. Ja, det är asäckligt. Har du inte kört det här, vad fasen hette det? Typ man ska stå på rätt färg av Jo, men det är exakt det här är. Är det det här? Ja, det är det jag tänkte köra. Fast det här är originalversionen. Jag vet inte, du kanske har kört den andra, för att det här är inte bara clay utan det är olika wools och allting. Nej, jag såg bara Bida Blow som körde. Okej, för då, jag tror de kör på Hive. Det finns några som har fått ut, eller han som har gjort det här, han har också gjort det till den servern. Fast jag tycker det är sämre på den servern. Jag tycker det är bättre här. Så du får själv avgöra vad du tycker. Ja, jag måste ju testa. Jag har aldrig kört det själv, men det är en som har mitt skin här. Fast utan mustasch. Dra upp den första itemet du har i listan där. Och högerklicka med det. Så tar du den första grejen i den listan, musical blocks. Sen kan du använda din name tag för att ta bort alla spelare så att du kan se det. Fast så ser jag ju inte er heller. Nej, fast det behöver du inte se, för vi kommer bara säga en lobby och så går vi in på den här. Okej, ja. Så ta den första tavlan till vänster. Längst upp till vänster. Nej, alltså tavlan till vänster och sen är det en skylt vi ska välja. Jag tycker vi väljer nummer 12. Nummer 12? Tavla? Ja, alltså jag tänker, det finns ju två olika tavlor med massa skyltar på. Ja, ah, du menar så? Okej. Ja. Så vänstra tavlan 12. Då. Vänstra tavlan 12 där. Nej. Och sen innan eller när du startar den här så är det dra upp länken också som finns i chatten. Ja. Så att du får musik. Ah, det hann inte jag med nu. Nej, precis. Jag skulle säga det. Du, man kan scrolla upp också. Så. Ja, för det var... Jag trodde inte det var musik på den här. Jo, det är musik på den här. Startar det automatiskt, eller? Ja. Alltså, aha. Du trycker upp den länken bara. Och så kommer du få välja ett Minecraft-account. Om du inte bara har varit på ett, då kommer den komma in på din direkt. Så kommer den visa spelet där. Direkt. Sorry, you were kicked for a premium member. Det var det. Vänta, vi går tillbaka till lobbyn. Okej. Okay. Och sen så kollar vi, för Megan var inne. Megan. Vi kan kolla ifall hon kan göra softness till VIP. Ja, det är så här VIP-snubbar eller så här premium member som loggar in på samma. Eftersom antagligen några är premium member i streamen så tar de din plats. Liksom. Ja, just det. Så det är ju det som är det jobbiga. Men vi har blivit VIP på den här servern så att vi kan komma in oavsett. Nu är det vi som tar dems platser. Jaha. Är det här en svensk server eller? Nej, det är det inte. Men han som ägaren... Jag kan inte skriva ditt username. Ägaren och servern eller hittade vår stream en gång när Evelyn livestreamade. Och gjorde oss till... Den där servern? Ja. Aha, okej. Okay. Och då blev vi VIP från det då. Ja. Oh nej, de har en lampa som sitter fel här. Sånt är alltid jobbigt. Ja, det sitter ett block fel. Ja, fick du inte skriva FFS? Nej. Nej, okej. Okay. Jag bara, yeah, hopp. Here I am. Ja, nu fick du musiken. Tror att jag inte var blockad eller något när bara förstod mitt nick där. First, let me take a selfie. Down, down, right, down, right, down, skulle hon tala med någon eller? Eller var det han? Nick Sega. Skulle tala med admin. Ja, okej. Varför inte Dan in? Är det så mycket enklare då? Fan, hur många har du gjort på VIP? Bara server liksom. Jag ska börja med att jag hade livestream här. Han bara, VIP. Och jag bara, VIP på den. Vad kan man köpa med sina coins egentligen? Man kunde inte någonting sist. Men det stod i shoppen att man skulle kunna köpa i framtiden. Men jag vet inte vad det är. Det är de här villagerna som säljer grejer. Men om... Ja, den säljer paintball arena token och paintball. Har du fått igång musiken?
Nej, alltså den kommer igång när det väl startar. Men jag hade upp den här sidan sen den andra servern, så den synkade med den servern så att musiken gick igång när deras gick. Jaha. Ja, för jag tror inte den hörs i streamen. Väntar. På det andra gamet dör jag softis. Ja, det var inte snällt. Nej, det var det verkligen inte. Det är ju ingenting att skryta med direkt. Ja, det är nog inte låt det bli, tror jag. Ja, Stamsite är fake. Jag var fake också förut, sa de. Ja. Men det ja, går jag är ju fake, inte att vara liksom. Fake. Nej, det är just det. Det går inte att vara fake. Men det finns faktiskt vissa tecken man kan göra så se ut som andra tecken. Ja, det kan man ju. Så på så sätt kan man ju vara fake. Men man kan ju inte heta exakt samma. Nej, jag tror de flesta av de tecknen också är bannade från Mojang. Aha. Så att man kan inte registrera sig med dem. Liksom. Nej, precis. Jag är fake. Nice. Don't ask for ranks, please. Sitter Evelyn där och bara, can you make softies VIP? Ska vi försöka att joina en? Och se. Ja, ska vi göra det där? Vi kan ta en som 7. Hej! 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 Ho, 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 nu kan vi rösta på en låt. Då tar du Emeralden och bara klickar. Och sen så tar vi YouTube Friendly. Aha, finns det där också? Ja. Nice. Och är man VIP kan man tvinga en låt också. Så att om du spelar in så kan man tvinga en YouTube Friendly låt. Jag tvingar aha. Den här låten. Alltså jag fick inte vara med längre. Ja, du åker ju. Ja. Men vad tusan. Ha. Men om vi tar någon som är väldigt snart ska börja då, du hinner inte streamen iväg. Så. Vi gör det, så vi tar... Just det, står sen bara, och sen bara så här, jättesnabbt vänder jag på och klickar på en skylt. Ska vi se om det finns någon som är på väg att börja här. Jäklar vad folk det är här vid skyltarna, om man klickar fram så man ser dem. Ja, jag har aldrig uppe dem, jag bara ser en massa rutor och sen. Ja, precis, jag såg det också. Ja, var inne på en tills den håller på att starta. Och sen när du väl håller på att starta, då säger du vilken det är. Grejen är att folk kan använda follow på mig. Kan du? Jaha. Nu är... Alltså, de hinner ju bli fulla, så jag tycker att det är softis att få gå in och vänta. Eller folk kan använda follow på alla. M7an. Det är en person som kommer in. Ja, just det. Vi kan kicka folk. Ja, så 7an kommer in där. In. Ja, jag är inne där. En stund i alla fall ska vi se hur länge det håller. Vi kan inte rösta låt eller någonting nu. Men... Nej, det är 15 sekunder var. Nu kan inte andra joina va? Ifall den går till 15. Okej, bra. Och det blev låter jag forsade också. Det är det? Ja. Ja, jag fick inte lyssna på musiken. Fick du det? Nej, det står MB7, jag såg det i starten. Ja, okej. Okay. Jag hade uppe den sen sist, så att den... Okej, okay, jag åkte ut direkt. Jag väntade på att den där ullen skulle stanna så jag skulle veta vilken färg det var. Ja, men du, den åker så ända tills den allting försvinner. Aha. Nu tror jag kommer dö, det här är nog inte rätt. Jag trodde den håller på att toggla eller någonting. Fasen. Jag vill också lyssna på musik. Jag fick power up en. Jag fick en fragmentor. De är hemska. Fragmentor. Ja, det är de. Ja. Heter du I Talk Who? Mm. Det har inte jag sett först nu. Oj, nej, nu är du ja. Har du inte sett vad jag heter? Jag tror du heter typ Itakordo eller någonting. Det är ett jäkla konstigt nick. Nej, det är I Talk Who. Jäklar. Itakordo. Jag borde presentera mig som det. Vad nicknamear du? Itakordo.
Vadå då? Men vi båda åkte ut, ska vi gå tillbaka till jobbet? Ja, alla åkte ut. Ja, alla åkte ut. Det skulle vara ännu jobbigare om någon, typ någon admin skulle skälla på dig på någon server. Bara, nu jäklar, här tror du, nu sköter du dig. Det skulle bara bli dumt. Då brukar man ju bara förkorta namnet. Du kan klicka på, nej, du kan klicka på en skylt som ligger där bredvid ansiktena. 13. Kanten, 13. Ska jag slå? Nej. Alltså det finns en skylt på kanten av anslagstavlan. Ja, där borta. Skynda dig på nummer 13 nu. Men där är ju inga siffror. Alltså är du i lobbyn redan? Nej, jag är ju kvar här inne där jag åkte ner. Ja, det finns två rader med ansikten på en stor tavla. Ja. Vänster på ramen av den tavlan. Ja, det finns på höger också. Men aha, andra raden med ansikten. Nu tror jag att det blev fullt här. Ja. Nej, han är inte fasen. Okej, vi gör ut. Ja. Nu får du spela ett spel. Det var 24, så jag klickade och så var jag för sen. Ja, det var för sen. Nu kommer låten här också. Ja, det blir låten jag får, så det kul. Det blir alltid låten. Så se här. Så klickar jag runt lite och kollar tiden kvar på olika. Här var det många kvar. Ja, man går in. Så hon går in på olika och sen... Jaha. Retrospelmässan, är den i år också? Ja, jag har kommit till retrospelmässan. När är det? Nej, det är om en månad nästan till. Den 2 maj. 2 maj? 3 maj. 3 maj. Nummer 1. Jäklar, pojka, då måste jag ju dit. Gå in på nummer 1 nu. Nummer 1. Ja. Jag är när... Inne. Du uppdaterar din musiksida också. Så fort. 3 sekunder, ja, har du på dig. Ja, jag gjorde det. Ja, bra. Jäklar, en månad bara. Där har aldrig jag varit. Har du aldrig varit på Retrospelsmässan? Nej. Åh. Oh. Hoho. Är det bara så här 8-bits Nintendo och sånt där? Eller? Ja, allting är från Nintendo 64 och ner. Aha, nice. Så ja, det är hur gamla grejer som helst. Commodore 64 finns det. Men det kan vara kul. Ja, nu! Men är det här YouTube-friendly verkligen? Ja, det är det. Okej. Okay. Det är en remix. Du drar ut direkt då! Det gick bra. Hur gick det för er? Är ni kvar? Ja, vi är kvar. Jag står här på kanten. Hej! Hur många wins har du, Marcus? Hur många wins? Ja. Jag har 10. 10? Ja. Du är en mer än mig. Jag får... Men det var ju för att jag var inne när typ ingen annan var inne. Så jag har inte det, vänta. Det var ju för att jag var inne när inte andra var inne. Typ. Ja. Det var bara jag som typ kunde vinna. Ja, lite kul att de visar färgerna på hemsidan också med musiken. Ja. Ja. Åh. Åh, Stampsite 169 åkte ut. Ja, men det är bra. Ja. Det är en fake. Ja, han är fake! Nej, det är riktigt stämsa. Riktigt stämsa har massor med nummer i sin namn. Jag skriver att de är färgblinda. Jag är färgblind. Är du färgblind? Ja, på riktigt. Hur färgblind? Nej, inte så mycket. Han ser bara gråskalor. Ja, precis. Inte så farligt. Jag ser bara grått. Nej, nej, nej. Åh, jag stod på rätt. Jag trodde den andra snubben stod på det. Hopp, hopp, hopp. Jag stod på rätt. Hoppa Gundam Star. Hur kan det här vara YouTube-friendly? Det är två låtar i varandra. Ja, det är därför. Ja. Vad fuskigt. Ja. Så egentligen är det ju inte riktigt YouTube-friendly. Egentligen. Nej. Men man får lägga upp cover så här. Nej. Jo. Jo, det måste man få göra. Jag tror man får säkert ha reklam på det. Kanske. Ja, precis. Då får du ju lägga upp vad du vill. Ja, inte precis vad man vill. Man får inte lägga upp riktiga låtar egentligen då. Eller rätt sagt,
den som gjort låten får bestämma vad som ska hända. Och de kan bestämma ifall de ska få reklamintäkterna, ifall du ska ta bort reklam helt eller om du ska ta bort videon helt. De får de tre alternativen. Aha. Så att om du lägger upp någonting och du nummer kontaktar... Nummer åtta. Om du lägger upp någonting och du kontaktar YouTubes jävla grej för så här, man ska claima sitt work. Liksom. Mm. Då kommer du få alternativ ifall någon lägger upp det arbetet. Liksom. Okej. Okay. Vart ser man tiden? Ja, där uppe. Man ser tiden överallt. Ja, på, jag är inte bara färgblind, jag är vanligt blind också. Så här, längst upp på sidan och längst ner som level.